Hanna och välkomna till dagens video. Gud, alltså idag ska vi prata om någonting och det här kommer bli så jäkla jobbigt. Ni ska se den här listan. Vi ska prata om stela, jobbiga och fruktansvärda situationer som man absolut inte vill hamna i. Jag har ju gjort en del 1 förut och det här är liksom en del 2 fast på ett litet annat sätt. Men den här listan, den är lite sjuk faktiskt. I den här videon så kommer ni att få träffa min duktiga skådiskompis Jenny Forsell som är med i sketcherna, så det här kommer bli grymt kul. Men om man ska beskriva lite grann vad en stel situation är, då skulle jag nog säga att en stel situation, det är någonting som får personen att känna sig stela eller bara obekväma. Nej, men att man bara vill sjunka igenom jorden. Och oftast så är det ju missförstånd som kan vara otroligt pinsamma. En otroligt pinsam sak som hände mig för några år sedan, det var när jag skulle ringa min kompis och gratta henne på födelsedagen. Det var bara att jag hade tagit fel på dagen. Hallå? Jag må hon leva. Men gud, ska jag säga att det inte är min födelsedag idag? Ja, visst ska hon leva. Fan. I 100:e år, grattis! Hej, vad kul. Alltså det är inte min födelsedag idag. Jaha. Nej. Jag visste inte om du skulle säga någonting. Det var inte idag, nej. Det är så att det är ju min brorsa som fyller idag. Ja, brorsan, ja. Ja. Men du fick fin sång i alla fall. Ja, du är fint. Tack för den. Och ring min bror nu istället då. Men då tar jag ringa han. Ja, okej, vi hörs. Hej, hej. Hej då, hej. Åh, så himla jobbigt. Alltså, vad gör man i en sån här situation? Hade ni bara lyssnat på sången och spelat med? Eller hade ni sagt någonting och tackat för en fin sång? Eller vad hade ni gjort, liksom? Jag kommer inte ihåg hur jag reagerade när jag sjöng förut. Ja, jag sa någonting sånt i alla fall. Men nästa situation, den är så otroligt stel och jobbig. Och det är när man ska prata med sin crush. Varför kan man inte bara prata normalt? Tappar alltid saker. Ja, så! Där! Ja. Jag är väldigt klumpig. Det är sånt som händer. Ja, precis. Det är sånt som händer. Hur mår du då? Var det bra? Ja, det är bra. Lite mycket, men det går bra. Ja, okej. Hur går det med jobbet? Eller med... Projektet menar du? Ja, precis. Ja, nej, men det... Det är väl lite sådär svårt i början, liksom. Jag tänker att det kommer landa bra, liksom. Ja, det är klart. Ja. Du var här klockan 9? Som... Ja, som vanligt. Bara. Ja, just det. Du är alltid hem 9. Mm. Ja, men vad kul. Men då ses vi vid lunch, då? Ja. Va? Tja. Nej, alltså jag går och gömmer mig nu. Varför? Varför? Varför blir det så? Det är så stelt och pinsamt. Men jag tror att alla egentligen kan relatera till det där. För jag tror att det finns en person hos varje människa som får den andra personens hjärta att slå lite snabbare. Men det är jobbigt när det händer bara. Men nästa situation vi ska gå till nu när vi ändå håller på att prata lite om kärlek. Det är när man är på dejt med någon. Och... man har inte riktigt någonting att prata om och man vill inte vara oförskämd och gå därifrån, för de har ju ändå bestämt att man ska träffas, men det finns liksom inga mer frågor, det finns ingenting mer att prata om, så hela dejten blir bara ett stelt fiasko. Ja, nej, men vad sa du att du gjorde för någonting? Jag jobbar som elektriker. Just det. Vad så det var, ja. Och du bodde här i Borås. Borås, ja. Just det. Mm. Och du red, var det, va? Ja, träna hästar. Så. Just det. Det var så det var. Ja. Åh! Mm. Oh!
rädd. Ja, ingen vill vara där, men man sitter ju kvar av ren artighet liksom. Men det jobbiga är ju om den ena känner att det känns jättestelt och den andra tycker att det är jättetrevligt. Det kan ju bli en ganska jobbig situation också. Nej, men sen kan det ju vara så att det är stelt i början, men att det blir bättre sen på en dejt också. Och nästa grej, mina vänner. Här kommer domedagen. Det är när man tar en liten fin bild på sig själv som man vill skicka till sin älskling. Bara det att man skickar den till fel person. Nej, men fy alltså, vad gör man i en sån här situation? Där vill man ju bara typ så här spola tillbaka i tiden och skicka rätt typ. Ja, gud, det där är nog typ det värsta som finns. Och det är ju så lätt att det blir så där också, för man kanske har skrivit med två personer ganska så här nära in på varandra, och då kan det ju bli så att man tror att man är på en konversation fast man är på en annan. Nu var ju den här bilden inte så farlig, men det är ju fortfarande stelt och pinsamt. Men ta inga nakenbilder hörni, för det kan bara bli sjukt jobbigt. Och nu, mina vänner, har vi kommit till den sista punkten. Och den här kan vara riktigt, riktigt stel. Hej, Johanna! Hej! Hej, vad kul att se! Det var länge sedan! Ja, jättelänge sedan, verkligen. Ja, hur mår du? Mår du bra? Jo, det är bra. Ja. Och det går plugget? Jo, det går bra. Jag tar ju examen snart. Ja, just det! Gud, vad skönt. Ja, så att det är smart. Ja. Hur går det för dig med den här jobbplugg? Ja, hur går det bra? Åh, jag tycker det är så himla jobbigt. Man vet att man känner igen personen, men man kan verkligen inte placera. Och det kan ju vara att man liksom har haft en jättestressig vecka och man har en hetsig period och man verkligen inte kan fokusera och komma på vem det är fast man vet att man känner den. Ibland kan jag se en person som jag känner igen, så kan jag gå så här flera dagar och bara, gud, varför känner jag igen den här personen? Det är så jobbigt när det händer. Och det kan ju också vara så att det är en person som man inte har träffat på flera år, så att liksom minnet har börjat försvinna lite grann. Men tack så jättemycket för att ni har varit här och tittat på videon. Glöm inte gå in och kolla på min kompis Jenny Forsell. Hon har en Instagram och där får ni se hennes liv lite som skådespelare och hennes vardag. Så gå in och kolla på den. Kommentera jättegärna det stelaste som ni någonsin har varit med om, så kanske vi kan göra en del tre. Det kan ju bli skitkul. Men vi ses ju igen som vanligt nästa söndag. Glöm inte att komma tillbaka då, så får ni ha det bäst. Tja då! Nej, men det andra är... Man... Ja. Jobbiga är det är fort... Jag har trott att de sjukt jobbiga...